Sett utrett 12-9 förresten. Sett utrett olikhet tecken större eller mindre mellan talen. Så A, vi ska börja med A. Är 5 och negativ 2. Så 5 är större än negativ 2. Det måste vara negativ 2 där. B är negativ 2 och 5. Så negativ 2 är mindre än 5. C, negativ 2 och negativ 1. Negativ 2 är mindre än negativ 1. C, D. Kanske ni förstår, ni blir förvirrade på den. Jag tänker så här. Här är 0. Här är negativ 1. Och här är negativ 2. Negativ 1 är närmare 0. Det betyder den är större än negativ 2. Så negativ 2 är mindre än negativ 1. 0 och negativ 7. Så 0 är större än negativ 7. Här är negativ 7. Det blir längre ju till höger. Okej? Okay?